Jag brukar behöva hjälp med att ansluta nya produkter, som exempelvis en ny bredbandsrouter eller smart-tv. Det kommer nya saker så fort så jag hinner inte med. Jag behöver verkligen hjälp med att kunna hantera programappar. Det är en sak att kunna hantera dem hjälpligt, men att fullt ut kunna använda dem, det är en helt annan sak.